Uppgift nummer 4. Förenkla uttrycket. Jag skriver x plus 5. X minus 2. Dividerat med 2x. Och därmed 10. Vad ni kan göra är att ni måste se till att allting är i som faktorer. Det ska vara så. Det är ingen addition eller subtraktion. Så ni kan inte dividera x dividera med x här till exempel. Ni dividerar den x och x där. Och sen 5 och 10 där. Så blir skriver ni 2 där. Det kan ni inte göra. Därför det ska vara i faktorer. Så. Vad vi kan göra är att vi kan faktorisera. Det var fel penna nu. Vi kan faktorisera den här istället. Så har vi x är där med 5. X är där med 2. Dividerat med. Så har vi gemensam faktor. 10 har vi också 5 multiplicerat med 2. Så gemensam faktor är 2. Så tar vi den utanför parentes. Så har vi x plus 5 kvar i parentesen. Nu har vi faktorer allihopa. Så har vi den. Hela den där faktorn. Blir 1 så har vi x subtraherat med 2 dividerat med.